Hej och välkomna, Eurotruckers! Idag är det ett nytt avsnitt med SE Trucker. Vi ska kolla till Without Rovex, alltså mapplistan utan Rovex. Vi går in i Mode Manager som vanligt och går nerifrån och upp. Och sen går vi över till kartan. Sen går vi över till kartan. Och så kan ni trycka på gilla och prenumerera här nere. Så blir vi jätteglada. Eller så blir jag jätteglad. Nog tjafset om det här. Hoppar vi över direkt. Och kollar in hur det ser ut. Jag börjar med West Africa. Africa Extended. Map of Africa. Altai Map. Altai Map Crash Fix. Altai Caps Fix. Java Road Revolution. Tre stycken. SR-map version 12.1. SR-map version 12 Traffic Fix. SR-map English City Names. SR-map Hotfix. Promods The Great Step. Två stycken. Road to Asia, fyra stycken. Road to Asia Fix. Road to Aral. Sibir Map. Sibir Map Caps Fix. Sibir Map Train Connection Removed. Volga Map. Volga Map English City Names. South East Asia. Pro Modes, sju stycken. Road Building projekt version 3 part 1. Kaliningrad to Korolevsk. Pro Modes Middle East Adam, två stycken. Ferry Plus by T0B1. Israel, Lebanon, Open Borders, Santiago, Maldives Map, Maldives Map, Ferry Connection, which promotes ME Plus Red Sea. Polen Rebuilding, fem stycken. Silesia, Bulgaria, Infocus, full package. Macedonia, Rework, tre stycken. Kosovo, Sud de France, Burgos Update. Payrate Leisure 2. Emden version 7. North Irland Rebuilding. Projekt ESX Map. Norwich Rework. PE6 Hotfix plus Road Connection to PM Finnmark. SFVG. Visual Lagoon. Italia Vromp, Latvia Rebuild, Mediterranean Expansion, Rodos, Western Estonia, Vilnius Rework, Ellenclave and Balearics Island,
rör sig med 4 stycken. Rushmap Fix, Fikus Rushmap, SR-map version 12.0, ProMods 2.65, Rushmap 2.47, Connector, Russian Islands, Projekt Balkans, 3 stycken. Projekt Balkans Map Combo Mix, Projekt Balkan English City Names, Viva Malta, Russian Open Space, The Speed of the Snow, Road Connection version 01 och Road Connection version 02, Russian Open Space Map Combo Mix, Russian Open Space, English City Names, London N-Shade version 1.2, Antarctica Map, 2 stycken. Geografica, 4 stycken, 3 här. Och den fjärde där, mellan F1 och F2 ska Geografica Fix ProMods Edition ligga. Geografica eller Glaives Connect. Road to Africa, 3 stycken. Road to Africa. ProMods Middle East, Road Connection, Horn of Africa, Road to Africa, Horn of Africa Fix. Horn of Africa ska ligga ovanför Road to Africa, för den passar bättre in där. Och Road to Africa passar tydligen bättre in och ligga här uppe ovanför Geografica. Då fick ni reda på varför. Capturen ProMods Add-on, Ukraina Expansion, Ukraina Expansion och Capturen Add-on Connector, Sibir Map Time Zone Fix, Belarus Time Zone Fix, Kankasus expansion, Runges add-on, Paris rebuild for ProMods, Bengans, Swedish Islands map, Geografica 2.5, long pack, 2-in-1. ProMods plus Rhodos ferry connection, SR Map Ferry Connection version 1.46 version 1, Ferry Collection for ETS 2 version 2023-01-24, No Valencia Turkmenbashi Ferries, ETS 2 All World Map 2.8, Original Loading Screen Mode, Full Screen World Map. Har vi Projekt Kankasus och nej, det är ju Projekt Kankasus där. Jag kan inte säga något annat, men SR Map, Ukraina expansion, Row Rebuilding för Rumänien, uh,
Rhodos Mediterranean expansion. Middle East där då. Viva Malta. Italia Romp. Ellen Glave and Balearic Island. Eurafrika. West Africa. West Africa. Africa Extended. West Africa. Map of Africa. Antarctica map. A road to Africa. Har vi här. Road to Africa går hela vägen här. Så går det bort här. A road to Africa. Road to Africa. Ända hit. Och sträcker sig hit. Eller om man vill gå åt andra hållen. Road to Africa är det där. Horn of Africa. Sud de France. Pay rate Le Chateau. Burgos update. Paris. Norwich. Emden. London. North Irland rebuilding. SFEG. SFIG. Projekt E6. Bengans Swedish Islands. Western Estonia. Latvia Rebuild. Vilnius Rework. Kaliningrad to Korolevsk. Polen Rebuilding. Sen är det Akedonia Rework och Balkan, projekt Balkan. Jag vet inte vilket som är vilket här, men det är i alla fall inom den här Uranien, tror jag, ungefär. Här är Ashmup. Och Rashmup. Och Russian Islands. Och Ross. Jag sträcker vi sen. Här är någonstans. Här. Ovanför. Och Ross är här också. Ross är här. Och Sibir och Volgamap.
Great Step och Got On. Sönder här riktigt. Det är jag använder samma karta utom Rowex som promotskartan. Och den är ju hel här. Och ändå har jag samma moddar nästan. Förutom att Rowex inte finns med här. Altai Map. Road to Asia. South East Asia. Med inslag av Road to Asia. Som finns här. Road to Asia. Java Road Revolution. Maldives map. Vi ser kartan. Den här kartan använder jag ju till min Let's Play-körning. Och jag har inte haft några problem med den. När jag har kört lastbil på den. Och så kan ni trycka på gilla och prenumerera här nere. Som galningar om ni har lust. Jag vill inte så mycket mer än att säga tack och hej för mig, Eurotrackers. Vi ses i nästa video med SE-tracker. Hej svejs, lingonrulle.